Bios og Grand Prix 2-sekund. Jørgen Løvstad med å skje første Oslo Grand Prix. Det var superlært. Han leder före nummer 6, Carla Maradona, galopp för 9, Carrie Reeve, 4 Annika, 6 Carla Maradona kommer en sista gång, men det är 4 Annika som har greppet och Weston vinner. Annika vinner Svensk Travox. Inget sagt om att bästa hästen tog hem loppet, vilken insats.